Hej och välkommen till Norrköping. I den här filmen ska jag besöka Norrköping. För att komma till Norrköping kan du åka tåg, som till exempel Östgötapendeln. SJ-Idre Citytåg 273 mot Linköping med avgångstid 16.07 är idag inställt. Norrköping är en av få städer som du kan åka spårvagn med i Sverige. Är man sugen på att shoppa i Norrköping då finns bland annat gallerian Domino som har bland annat Kjell & Company, Teknikmagasinet och Coop.
Vill du läsa böcker i Norrköping? Då är biblioteket plats för dig. Här finns massa böcker som den här roliga, roliga boken. I Norrköping är de religiösa. Därför har de kyrkor som Immanuels kyrkan som ligger här. Ett museum man kan besöka i Norrköping är Konstmuseet. En stor park i Norrköping är Vasaparken. Här har de gratis wifi! Då kommer jag att ta en liten paus för vissa av er, men jag kommer strax fortsätta med mitt äventyr i Norrköping, så stanna kvar. Norrköping har faktiskt en flygplats, det är inte alls känner till det, men härifrån kan du flyga till hela världen ibland. Det här huset är rådhuset i Norrköping. De har alltså ett rådhus i Norrköping.
industrilandskapet i ett område i Norrköping. Stadsmuseet är ett museum du kan besöka i Norrköping. Så på det viset, och vad får du då vara? Jag skulle ju ha ett halv kilo kaffe där. Ett halv kilo kaffe, ett ögonblick. Precis som min film från Visby, ni får se klippet här uppe, så finns det pusselplats i Norrköping. Och dags att lämna Norrköping, jag på sidliga videoklipp och ge dig gärna tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Se gärna något annat av mina videoklipp. Det är alltså en sån på YouTube.